Du vill ersätta det grundläggande behovet annan hjälp som förutsätter ingående kunskaper om den funktionshindrande med två andra grundläggande behov. Kan du berätta? Ja, men vi ser ju att via praxisutvecklingen så har det blivit en sån inskränkning i tolkningen av den nuvarande formuleringen då, att för att inte krångla till och säkerställa att vi får rätt effekt så upphäver vi ju den formulering som finns idag och ersätter den med tre saker egentligen. Det ena är ju det här kvalificerat motiverande eller vägledande, om man har behov av det, för att kunna klara sina grundläggande behov. Så är ju en sak vi inför. Sen inför vi två nya grundläggande behov också då. Det ena kopplat till medicinsk problematik, det andra för att förebygga beteenden på olika sätt då. Så att det är den förändring vi gör, och med de här förändringarna så tänker vi att det är rätt träffsäkert att vi kan läka konsekvenserna av den utveckling som har varit i praxis. Du vill införa ett nytt grundläggande behov som innebär kontinuerligt stöd för den enskilde för att förebygga att han eller hon inte fysiskt skadar sig själv eller egendom. Varför gör ni det? Poängen med det är ju att kunna öka möjligheten att hantera situationer på ett icke-utagerande sätt då. Att man får möjlighet att få det här stödet tidigt. Det vittnar ju professionen om till oss, både läkare och habilitering. Att om man får det här stödet tidigt så kan man få strategier, man kan ha metoder kopplat till kommunikation och annat på plats som gör att man faktiskt aldrig behöver hamna i de här utagerande eller riskfyllda beteenden som man annars hamnar i. Som det är utformat idag, då ställer just det rätt höga krav på att du kontinuerligt hamnar just i de här situationerna, och då ska stödet finnas där för att gripa in. Men det är ju en väldigt stor poäng att du aldrig behöver hamna där egentligen, eller sällan i alla fall, genom att du förebyggs också. Om det här blir verklighet, vilka är det som påverkas? Ja, men det är ju personer som riskerar att hamna i ett utagerande eller riskfyllt beteende. Kanske har problem med just konsekvenser. Det kan handla om att man riskerar att kanske gå ut rakt ut på en väg och få konsekvenserna av det. Så att det är personer som är i den här riskzonen helt enkelt. Gäller det främst barn eller vuxna? Eller? Det gäller ju självklart både barn och vuxna det här. Men det professionen säger till oss, det är ju att om man har de här behoven så är det ju verkligen bra att få stödet tidigt. Jag har träffat föräldrar som dignar under bördan att tillse sitt utagerande barn, men som ändå inte har fått personlig assistans. Skulle de kunna påverkas av det här? Ja, alltså det är klart att det är svårt för mig utan generellt, men om, som du beskriver det nu, så tänker jag ju absolut att det skulle kunna vara så. Det är, för det är ju det här vi ser i praktisk förändring, att det har blivit svårt för den här gruppen. Det nya grundläggande behovet kontinuerligt stöd som föranleds av varaktig eller långvarig medicinsk problematik och där det handlar om allvarlig risk för liv och hälsa. Varför vill du införa det? Ja, men det vill jag ju, därför vi har sett insnävningen som har skett i praxis som gör att den här personen som har det här behovet, som vi nu tycker det, riskerar att inte få stöd idag. Det handlar ju om person som behöver närvaro av en annan person under en stor del av dygnet, eller annars finns den här risken att man kommer till allvarlig skada. Exempelvis kan det handla om personer som har, för att ta ett exempel då, grav epilepsi som ger svåra kramper, allvarlig ämnesomsättningssjukdomar som kräver närvaro av en annan person som kan hjälpa till att exempelvis övervaka den medicintekniska utrustningen, för att ta några exempel på vilka som kan bli aktuella då. Du vill också införa ett slags övergripande grundläggande behov med motiverande och vägledande stöd som liksom ska kunna kopplas till alla de övriga. Kan du berätta om det? Ja, men det handlar ju om personer som kanske har fysiska förutsättningar men ändå inte klarar att uppfylla sina grundläggande behov, för att man kan behöva just det här motiverande eller vägledande stödet för att komma igång, för att veta när saker ska göras, veta när ett moment ska avslutas, vilken ordning saker och ting ska göras. Den här gruppen personer med den typen av behov har ju också utifrån praxisutveckling fått allt svårare att få det stödet, och det är ganska uppenbart att man behöver ha det här stödet om man är i den här gruppen, så att det är ju sagt det handlar om.
Vad är din allmänna bild av situationen för de funktionsnedsatta i Sverige? En av våra medverkande i ett reportage vi gjorde sa att vi hade världens bästa omsorg om människor med funktionshinder en gång i tiden. Det har vi inte längre. Delar du en sån uppfattning? Det är svårt att svara sådär generellt på frågan, men det som har varit intressant, tänker jag, det är ju fantastiskt viktigt att vi har den här internationella konventionen eller rättighet för personer med funktionsnedsättning. Och för mig har det varit viktigt att ja, vi ska lägga tekniska förslag som löser problem, men man får inte börja i den ändan. Det är väldigt viktigt att börja med just det här rättighetsperspektivet och också en förståelse för varför vi just pratar om personlig assistansen. Varför har den växt fram? Vad syftade hela den reformen till? För jag tror att om man har med sig det så påverkar det också hur förslagen sedan utformas. Om man bara tror att det tekniskt sett handlar om att lösa ett visst behov här och där, då missar man ofta den känslan. Så att det har varit viktigt, och ska man komma dit, ja, då, dels måste man ju läsa på förstås om assistansens bakgrund och prata med personer som är berörda av den personliga assistansen, och det har vi gjort. Men vi har också gjort så att vi har tagit med en forskare ju, som är kopplad till Raoul Wallenberg-institutet, som var med och tog fram den här konventionen, och bett henne göra en analys av de områden vi har tittat på här i assistansen ur ett rättighetsperspektiv. Och det är jättespännande läsning, och det finns också med i vårt betänkande. Så att det har varit viktigt, och då kan man ju säga att jo, det är klart att Sverige jämfört med många länder, jag har också jobbat internationellt tidigare, ligger hyfsat långt fram när det gäller rättigheter överlag och också för personer med funktionsnedsättning. Men det saknas inte utmaningar och brister, definitivt inte. Och de här tre områdena vi har haft att titta på här är ju väldigt viktigt att titta på. Sen har jag i mitt ordinarie jobb, då är jag generaldirektör på Specialpedagogiska skolmyndigheten. Och det handlar ju om att säkerställa att inte minst att barn, elever och vuxna med funktionsnedsättning får sina rättigheter när det handlar om utbildning. Och där finns det också väldigt mycket mer att önska och göra. Så att, ja, det saknas inte saker att göra. Det är helt sant. Tack för intervjun. Tack så mycket.